Hej och jättevälkomna. Jag heter Susanne Plunke. Jag jobbar på Boverket som bebyggelseantikvarie. Som Karin sa så är det här ett samarrangemang av Boverket, Riksantikvarieämbetet, Actes, SKL och Stockholms stad. Och det verkar ju onekligen som dagens tema, metoder för kulturmiljö i planeringsprocesser, är ett angeläget ämne. Vi är nästan 300 personer här. Vi bytte lokal. Vi har tunna byta lokal. Så det finns en yrkesmässig stor bredd här i rummet idag. Och väldigt stor kompetens kring de här frågorna när jag gick igenom listan och såg vilka som var här. Ni kommer från till exempel kommuner, näringsliv, konsultvärlden, nationella myndigheter, regionala myndigheter, akademin, museer, ideella organisationer, Svenska kyrkan. Det finns också folk från Norge och Danmark här. Det är ju jätteroligt tycker jag. Vi som har fixat det här tycker att det ska bli jätteroligt. Och vi har försökt att anstränga oss att göra ett brett och variationsrikt program som visar några av de goda exempel som finns runt om Sverige. Allt får inte plats. Då hade vi fått vara en vecka. Vi vill då, under alla de här åren, har vi velat uppmärksamma den mångtydighet som finns i de här begreppen social och kulturell hållbarhet. Och också belysa att det inte är ensidiga begrepp. Och därmed måste man också belysa dem från många infallsvinklar och från många sakområden för att kunna jobba med dem på bästa sätt. Vi har genomfört både stora och små aktiviteter i Sverige och utanför Sverige. Och det finns på våra hemsidor, dokumentation från allting vi gör. Vi lägger ut kontinuerligt. Allt vi har gjort har haft ett tydligt syfte. Och det är att vi vill öka förståelsen för vilken betydelse de sociala och kulturella perspektiven har i en hållbar stadsutveckling. Och vårt arbete har också varit inriktat på att inspirera andra. Att se potentialen i kulturella och sociala aktiviteter och förstå vilken kraft det är för till exempel demokratifrågor, tillväxt, utveckling. Och det här seminariet är då ytterligare en pärla på det här aktivitetsbandet som vi har hållit på med nu i 6 år. Den här gången så har vi faktiskt utökat samarbetet så att Sveriges landsting och kommun och Stockholms stad också med i vår arrangörsgrupp. Och därför så vill jag välkomna upp så att ni ser en representant så att ni får ansikten på våra myndigheter. Och då vill jag välkomna upp Daniel Nilsson som är antikvarie på Riksantikvarieämbetet. Karin Åberg-Wernt som är publikchef här. Eva Hägglund, expertplanering på SKL. Och Åsa Dahlin som är arkitekt och kulturmiljöstrateg. Kom upp, de får ju se lite grann mer. Som är kulturmiljöstrateg på Stockholms stad. Och innan vi... Ja, det kan vi göra. Innan vi börjar med dagens övning så tänkte jag ställa en liten kvick fråga till dig, Eva. Och då vill jag att du kort berättar om varför SKL engagerar sig den här dagen. Och varför tycker ni att de här frågorna är viktiga? Det är väl klart att de är viktiga. Vi är ju Sveriges kommuner och landsting medlemsorganisation för alla kommuner och landsting. Och det är ju där det sker kan man säga. Det är där det händer saker. Det är där man genomför saker. Vi har dessutom tagit fram en kulturpolitisk propositions, eller proposition, säger jag, positionspapper. Vi lägger inga propositioner. Positionspapper. Ni hittar det också utanför och är det slut så finns det på vår hemsida. Men det är viktigt därför att kulturfrågorna blir ju som en balans mot de ekonomiska och de tekniska frågorna framför allt. Och kulturfrågorna är ju en stor utmaning på många sätt ute i kommunerna. Inte minst idag när vi har sånt som bostadsbrist och sånt bebyggelsetryck och sån aktivitet kring bebyggelsefrågorna. Det är ju både ris och ros kring det naturligtvis. Det finns ju en del utmaningar och problem när det gäller riksintressen eller 1%-regeln eller kanske också rollfördelningen mellan kommuner och länsstyrelse i diskussionsfrågorna. Eller inte minst, som vi tar upp i den här frågan, en ekonomisk fördelning mellan stat och kommun när det gäller till exempel arkeologiska utgrävningar vid bebyggelse.
Men det är just därför så är det viktigt att hitta de här metoderna och verktygen så att kultursidan också får metoder, tänker jag, in i det här lite naturvetenskapliga, ekonomiska och tekniska. Och för att få till den här tvärvetenskapliga och tvärsektoriella arbetssätten. Så det är en viktig dag idag helt enkelt.